Anders Sandberg. Daniel Gren. Hur känner du för Devil May Cry? Jag längtar till Devil May Cry. Ska vi testa demot lite medan vi väntar? Ja, vi har väl inte så mycket annat att njuta av annars i stunden. Så let's do it. Det här finns ute på Xbox Live och jag tror även det har kommit till PSN nu. Det kommer till PSN, ja. Ja. Kanske PC, eller? Nej! Nej, kanske inte. Det är jag mer skeptisk till faktiskt. Jag får med sig någon screenshot på Steam om detta, men jag kan ha fel. Jag kan blanda ihop detta med något annat. Kanske. Vad är det för spännande halsband som hänger där? Ja, det får vi väl se ju längre in i spelet vi kommer. Skulle jag gissa på. Vi ska spela någonting som heter Underwatch, tror jag. Jag valde en lätt svårighetsnivå så vi kan prata lite under tiden också. Så du känner att du klarar inte av lite svårare utmaningar? Inte om vi ska prata samtidigt. Nej, jag vet inte. Alltså, det är svårare än vad man tror att faktiskt snacka och spela samtidigt. Jag har jättesvårt för det. Mm, det är svårt. Det har vi verkligen märkt sedan vi började med de här snabbtittarna för 1,5 år sedan. Eller ja, vi började med dem 2008 i och för sig, men vi börjar med de täta nu. För 1,5 år kanske. Jag vet inte. Drink virility. Storyn är väl egentligen ingenting att bry sig om här egentligen, kanske, jag vet inte hur mycket man får. Raptor news. Jag försöker att ignorera allting som sägs nu, för att jag vill inte sätta mig in i storyn förrän hela spelet har släppts. Nej, och nu får man ju bara chunk som inte hänger ihop. Precis. I'm with an organization called The Order. Heard of it? Something to do with that mass freak on the net. That's my boss. Och det är inte storyn vi ska titta på, utan vi ska titta lite på hur spelet fungerar och mekaniken är uppbyggd och så vidare. Mm. Ja, jag är ju hardcore Devil May Cry fan. Alltså, jag bara gör ett statement. Jag har klarat spelen på Dante Must Die difficulty. Mm. Så I'm as hard as they come. Det när det gäller DMC. Så jag längtar ju efter det här. Gånger, men, mm. Jo, det ska bli väldigt intressant att se det i sin fulla ståtlighet sen när det kommer. Mhm. Nej, men jag längtar verkligen enormt mycket. Alltså det var ju så jävla kul, för när det här spelet utannonserades, helvete! Då kan man snacka hat på internet. Mm. Shit alltså. Det blev genast två läger. Det blev de här personerna som tänker som jag att men, nytt DMC, kul. Mm. Och de har gjort lite nya förändringar, de ändrar karaktären etc, etc. Och så finns det de som kommer och säger bara: vem i helvete är det där? Mm. Det är inte Dante. Men det är någon jävla liten emo-unge som ingen vill veta av. Men det är Dante. Eller? Eller? Det vet vi inte riktigt än. Eller han heter ju Dante, men vi får se om ett halvår. Det är ju snyggt. Det gillar jag. Ja, för det är lite grit. Alltså nu ska ja. Det är tidig version detta. Jo. Så att men gritty, heck, I don't care. I don't mind. Jag gillar det. Jag testar lite. Det verkar som att mekaniken är typ identisk med de andra spelen. De har bara brandat de karaktärerna. Men ärligt talat, skitsamma. Hur mycket tror du att de ändrar i Devil May Cry, i God of War, i Prince of Persia? Alltså, nej, jag tror inte de ändrar någonting. Men det är ändå, jag tycker ändå det är lite komiskt att de kallar det för en reboot. Det är mest det jag har hakat upp mig på. Mm, du tänker så. Jag har inget emot om de skulle fortsätta med det gamla, så att säga. Bara ge oss mer banor, så att säga. Jag gillar soundtracken. Mm. Funkar väl? Känns väldigt passande. Mm. Jag ser det. Mm.
antar att de här fienden är den så kallade kanonmaten. Och att det kommer lite annorlunda sen. Kanonmat. Vilket bra ord var. Okej, okay. Sen, man låser ju upp fler och fler moves i spelet. Som vanligt. Men man har ju inte så mycket. Men man verkar kunna göra en del coola grejer ändå. Kan jag inte. Jag når inte honom med mina entrake. Nej. Ja. Det kanske man. Ja. Ja, det kommer visst tutorial bitar om det också. Och det verkar ju vara två olika sorters orbs man samlar på sig precis som vanligt. Mm. Ja, det tror jag inte de har ändrat. Nej. Kontrollen känns lite. Nu minns inte jag, för det var en stund sedan jag spelade fyran. Det var ju när det kom. Mm. Det känns som kontrollen. Ja, jag har kört fyran. Fyran. Alltså från release. Mm. Jag körde lite innan release. Men seriöst, kontrollen, det känns lite som att den vänstra spaken bara har fyra riktningar. Förstår du vad jag menar? Jag tror det. Jag vet inte om det ska vara så eller om det är bara för att det är en tidig version. Could be, I'm not sure. För jag får med att kontrollen i fyran kändes väldigt förfinad. Får gå och spela fyran i helgen och känna lite bara. Fast det är inte bra. För om man inte spelat May Cry på länge så känns det väldigt svårt om man hoppar in i slutet av spelet. Kanske. Fast andra sidan som har låst upp jävligt mycket coola moves så. Det är bara att dra upp kombolistan och kolla vad man har. Oj, shit, vad är detta för något? Ja, sådana bollar var det. Liknande bollar var det i fyran också för mig. Nicely done, girls. Eller... Nej, skitsamma. Karaktärsdesignen på fienden är ju underhållande. Oh, en onding med en sköld. Minst ska jag sparka huvudet av dig. Daniel Gren, vad du är söt. Det verkar som att man inte kan avbryta attacker här. Alltså när man gjort en kombo så måste den göra klart kombon. Jag minns inte om det var så. Nej, du... För man kunde breaka kombos. Men ja, man, du buttonmashar ju, vill jag minnas. Mm. Men den är jävla råttan i luften där stör mig jävligt mycket. Han håller på att förstöra mina coola moves. Jag gillar pengmätare när man gör så. Det såg nästan ut som man fick vita orbs där också. Röda, vita, blåa och lila. Finns det mer orbs? Det brukar väl vara två, visst är det så? Nu ska vi se här. Jag minns inte. Vad har jag sett? Rött, grönt, blått, gult. Lila finns också. Lila är den som förlänger ditt liv. Ja, just det. Fall du plockar tillräckligt många. Jag tror jag fick med de flesta där. Oj, vad konstigt det känns. Vilken psykedelisk upplevelse. Ja, det lurar verkligen ögat lite där när man ska hoppa där. När marken drogs undan samtidigt som bilden zoomades in. Mhm, förstår det. Spännande. Kommer
Alltså det verkar ju solidt, alltså gameplayet. Det känns ju precis som föregångarna. Mm. Och det är inget negativt. Nej, det är det väl egentligen inte. Ja, absolut. Det enda som är negativt, det enda som är negativt är att de kallar det för en reboot, för då ska man ju, oj, då ska man ju, det blir lite upphetsade. Inga jävla reboot det här inte. Nej, det är inte det. De snackar alldeles för mycket om de säger att det här är en reboot. Mm. Jag vet inte vad det är som skulle vara en reboot med Eddie. Alltså det är ju karaktärerna, men jag menar, what the fuck, skitsamma vad de heter och gör egentligen. Det är ju spelupplevelsen i sig man är ute efter. Det är ju roligt att buttonmasha i det här spelet. Ja, fast ja, det är buttonmashing, men det finns ändå väldigt mycket kombos. Och det, det är det jag gillar med det här spelet. Du blir belönad genom att du använder så många olika attackmönster som möjligt. Ja, ja, precis. Du ser ju ditt tjusiga C där uppe, och nu är det B, brutal, och så blir det högre och högre och högre. Mm. Och den ökar ju endast när du har varierande attackmönster. Om du hela tiden kör samma kombo om och om igen, så går inte den mätaren upp. Nej. Och det tycker jag Devil May Cry gör riktigt bra. Oj. Ja, det gör de ju. Du blir ju motiverad. Och just det, att man kan låsa upp fler och fler med dina XP typ. Ja, precis. Kolla, nu fick jag. Nu fick jag en vit orb igen. Vad gör vit orb? Jag vet inte. Du borde veta. Jag minns inte de vita orbsen. Oj, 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 vad svikt det var. Man blir verkligen sugen på att se vad hela spelet har att erbjuda. Mm. Ja, alltså jag är också, eftersom jag är insatt i storyn, så är jag nyfiken på vad den kommer innehålla. Mm. Jag gissar ju på att det här är en prequel, för jag har ju sett Virgil, Dantes bror, i gameplay-video, så han är ju ung. Mm. Men samtidigt så ser han ju inte ut som Dante alls. Nej, Virgil. Ja. Virgil. Ja, men den karaktären man spelar som nu. Ja. Ser inte ut Dante. Som Dante. Nej, det gör han absolut inte. Fast han heter det. Jag vet väl att han gör det. Det är det som är så spännande, att få reda på hur det egentligen ligger till sen när spelet släpps. Jag vet. Jag är ytterst nyfiken. Tänk om de är så elaka så man inte får reda på det förrän antingen i slutet eller i en uppföljare. Men jag gissar ju bara på att det är Dante i sina tonår. Ja, det känns ju som det är det mest logiska. Men samtidigt har man ju fått lite indikationer, bland annat i det demot, att det inte är det, utan det är någon alternativ version av Dante. Jag vet inte vad det skulle kunna vara för alternativ istället då. Nej. Jag vet verkligen inte det. Nej, jag har väldigt svårt att se det. Hur de, vad de tänker göra liksom. Ska jag komma in här eller? Ja, det kan verka som man kan. Oj. Ja, min vote går till tonåring Dante innan jag har blivit motbevisad. Mm. Och det står jag fast vid. Argent Keys. Undrar hur mycket som är upplåst i den här demoversionen. Det vet man inte. Nej, det vet man inte heller. Så det gör ju hela mer intressant. Mm. One more. Han är lika kaxig som Dante i alla fall. Da. Om han nu ändå är Dante, så är klart som fan han ska vara kaxig. Alltså Dante i Devil May Cry 3, då är han ju, då spelar du ju som honom som ung. Och helvete alltså, han är cockig där alltså. Mm. Älskar typ en av öppningsscenen, när man är på hans ställe, han käkar pizza, kommer en massa demoner, och han typ kör igång jukeboxen, skjuter massa fiender, och varav en han skjuter som han använder och åker runt på som en fucking skateboard. Det är också en sak som är rolig med de har spelat, de är så jävla over the top hela tiden. Skojar du eller?
Alltså det är, jag skulle kunna faktiskt kunna säga att Devil May Cry är lite Saints Row the Third fast i hack and slash. Mm, ja, lite kanske. Kan just se en poäng med det. Over the top. Mm. Nej, men de är så extremt överdrivna. Men med det sagt så hävdar jag alltid, och det säger jag fortfarande, att om Kratos är den mest brutala hack and slash karaktären någonsin, så är Dante den coolaste. Ja, det får jag nog hålla med om. Nu missade jag som stod där i texten bakom det. Skitsamma. Sen så ska du ju även i ärlighetens namn säga att Devil May Cry var ju först. Ja. Det var ju det som satte, Devil May Cry satte standarden för hur moderna hack and slash ser ut idag. Alla typ God of War, Prince of Persia, Heavenly Sword, etc, etc. Mm. Det var Devil May Cry som var först. Det var ju till och med en av release-spelen till PS2. Ja, det kanske det var. Jag minns inte det. Jag var väldigt inne i PC-världen just vid det tillfället när den släpptes. Jag stornjöt nu när jag spelade. Mm, det förstår jag. Åh nej, de här sköldbärande galningarna igen. Åh, det är lite jobbigt för dig nu. Mm, jag ska... Såja. Kom hit med dig. Get over here. Get over here! A.K.A. Scorpion, Mortal Kombat. Mm. Oj! Han verkar lite piggare. Brutalt! Ja, om man, men det är ju det som gör det så bra! Det är precis det som gör den här spelserien så jävla lyckad. Den är brutal, den är over the top. Mm. Den är gory, like hell. A-rating där. Men det gäller ju att komma ihåg det och variera sina kombos väldigt mycket som du sa. Exakt. Som du, alltså, visst, A är bra, men du kan ju få S. Som det är. Savage. Exakt. Fortsätt, fortsätt. S kan bli flera. Jag vill minnas typ så här, du kan få upp emot 3, 4 S. Vill jag minnas. Ja. Ganska många. Oj, det fyllde nästan halva S:et om man gjorde så. Mm. Det är nice. Yeah, we're good to go. Nice, nice, nice. Jag misstänker att vi ska hitåt. Det verkar inte som man kunde uppgradera nu heller. Fast det är så att man kan upgrade. Jag minns inte om man kan göra det, om man gör det mellan uppdragen, eller? Ja, det gör du. Gör det mellan uppdragen. Mm. This is correct. Mm, ska jag hit då, kanske? Ganska mycket spel ändå för att vara ett demo. Mm, det är väl antagligen en hel bana, misstänker jag. Ja. Det kommer en massa text som verkar vara... Jag tror också de har gjort så för enkelhetens skull. Ja. Staden tycker inte om mig. Nej. Men vad det kan bero på. Dante. Oj, en katedral, kyrka. Det känns bekant. Man har varit inne i många kyrkor i den här spelserien. Oh ja. It's chaos out here, but I found a way out. Where? Up there. I marked it. Oj.
Oj! Det var inte beredd på. Nej. Hoppa nu då. Alltså de lyckas verkligen lura ögat med de här effekterna. Alltså att marken åker bort samtidigt som de zoomar ut eller in eller vad fan de gör. Lite coolt är det ju faktiskt. Ja, det är jättespännande och utmanande. Åh! Åh nej, nu är det nog kört. Japp. Fuck. Men det är i alla fall bra att det är tätt med checkpoints. Det kanske underlättar lite i det här spelet. Innan som är här. Oj, shit. Jaha, så. Boom. Och vad händer nu då, tror du? Jag har ingen aning. Vad tror du? Han kommer upp ut genom fönstret, misstänker jag. Yes. Just seem to drag on forever. Som att ingenting har hänt. Church. I did not see that one coming. Den där snubben är creepy. Mm. Mm, och nu highlightar de lite vad vi kommer kunna få se i spelet. Mm. Ja, jag är nyfiken. Jag är riktigt nyfiken. Det är jag. Wake up to the truth, står det. Man kanske får reda på den riktiga sanningen bakom Dante. Kan det vara något sånt, kanske? Mm. Ja, alltså vi kan ju historien. Sparda, hans far, demonjägaren, parar sig med en kvinna, han blir halvdemon. Men ja, vad är det vi inte vet om Dante? Mm. 15 januari har vi svaret i alla fall. Mm. Läs recensionen på powergame.se då. Ja, precis. Smygreklam? Nej. Ett S fick jag väl. Ja, på style tre. Points, ja. Det är den totala som räknas. Ja, men style är väl coolt. Style är coolt, men du måste ju kunna göra lite mer. Final score ser det så här. Ja. Bättre än så får du faktiskt göra. Devil May Cry, den så kallade rebooten. Se mer av den i januari på powergame.se. Tack. Precis. För att du har tittat.